Hej, mitt namn är Robin Strömqvist. Jag är 28 år gammal och kommer från byn Ramsele, 7 mil norr om Sollefteå. Denna film har jag valt att kalla Jakt i blodet, för jakten har alltid funnits där sedan barnsben. Min pappa hade finspetsar när jag växte upp och mina farbröder jämthundar. Jag fick min första egna hund när jag var 14. En finspets med namnet Pano. Pano lärde mig mycket om jakt. Jakt med träskällare är något jag verkligen kan rekommendera för de som funderar på att skaffa hund och börja jaga. Träskällarjakten vart min inkörsport till jakt med löshund. Ni kommer nu få följa med på fågeljakt med träskällare, men även toppjakt som är en trevlig jaktform. Idag äger jag ingen egen finspets, men jag kommer definitivt skaffa henne i framtiden. Denna kväll är jag ute med Putte, min kompis, och hans finspets Rippo. Att jaga tjäder med en träskällare är en fridfull jakt. Du kan åka ut en eftermiddag och bestämma själv hur länge du ska ute. Till slut hittar vi en fågel. Ja. Han skällde bra. Förnya en gång va? Ja. Men inte har vi varit inne mycket fågel. Det var försten. Men inte någon jättestor tjäderhöna. Nej. Duktig. Brukar du ge en fot eller? Ja. Sitt. Nej, det var ju bra test med tallarna här, men så kom jag till en, fick jag precis se där de satt. Det var en liten öppning, fick jag se där de satt. Och då när jag fick se dem, då började jag om, för då var jag uppe på en sten och kröp. Då började hon med huvudet så här, så jag tänkte nu flyger hon, men det gick bra. Duktig mobbe. Ja, vad roligt.
blir tjädermiddag. När det blir för mycket snö för finspetsen har alltid toppjakten varit en favorit. Jag och Anders är här ute på ett område söder om Näsåker. Fint upp. Ja. Ingen ung tupp. Nej. Vad? Satt han i den där tallen, ja. Han satt ju vriden så. Ja. För det här är utgången. Jo. Ja. Så det blir lite större utgången med. Men bättre det än att de. Ja, föll fint. Nej, det var. Trodde han suttit i. Nej. Gran, men så är det ju inte tall bredvid. Men det var inte så långt. Nej. Men 100 kanske. Och fin väder. Nå jävligt. Men den måste ju vara äldre. Den jag sköt igår, han såg ju ung ut han. Ja, här var han. Den måste ju vara en äldre typ. Det ser ju stil av. Jo. Är det kaffe nu, Flanders? Det är på G. Rivigt. Ska det bli. Har ju gått bra hittills. En fin. Upp. Ja, den var stor han. En gammal tupp. Djur på en farbit. Jajamän, det är bara att äta. Persson hade med sig rakt älghjärta och rakt tjäder igår, men det hade surne. Så. Vi for ju ändå ganska tidigt. Ja. Men då var de ju redan uppe. Ja, de var ju redan uppe då. Men du vet, idag sitter de och solar sig. Jo. Flanders, Anders, 190 meter. Härligt. Ja, men det är samma nu.
det small. Sen då du sa härligt, då tänkte jag, då fick jag nog. Ja. Han har fan. Jo, han bara tippar rätt ner. Ja, det är bra, då bildbevis får man se sen. Roligt. Men, ja. Gammal huskarlen min där, bara dra upp sen. Han är två månader upp. Nej, men han är lite frusen nu. Det är för rasande snö nere i... Då man har den där bak i ryggsäcken, rasar snö nere i slutstycket. Ja. Fyra tjäder här dagsdagen. Ja, då får vi och hämta den. Ja. Blir du sugen på en braser? Också en stor tupp. Ja. Riktig antupp. Det tog nog exakt där jag siktade. Ja. Och jag förstår att han går nog inget. Och jag tror att det tog där det tog. Ja. Annars har jag nog skjutit över. Håll in här på en för att se. Ja, du vet, det är en riktig antupp. Sitter kvar liksom. Ja. Det var en lyckad dag. Tre fina tuppar. Jag trodde din var störst. Ja. Men jag ser på näbbarna att det är tre äldre tuppar. Och en är en asp. Ja, det var nog bara mellanlandning. Fint område. För tjäder uppenbarligen. Ja. Tydligt där. Nej, då skidar vi hem. Mm. Eftersom mina farbröder hade jämthundar och jag ville börja jaga älg med egen hund, så skaffade jag Kita. Efter att ha sett en annons på ICA-butiken i byn. Jag hämtade Kita och skulle nu jaga in min första älghund. Kita fungerade skapligt på älg. Men jag märkte redan vid ett års ålder att hon fungerade bättre då det var björn. Eftersom synobsen på björn ökade runt ramsen, vart jag mer ivrig på att skjuta björn för henne. Hon skällde mycket björn varje år. När hon var 5 lossnade det för henne, när jag tillsammans med en kompis fick möjlighet att jaga björn. Jag märkte rätt tidigt hur mycket bättre det gick med 2 hundar, så därför parade jag henne med en blandrashund och sparade 2 valpar. Norma och Bunjak. Bunjak och Norma började tidigt prägla på björn. Med hjälp av hårtussar och trampdynor drog jag spår ända från att de var varp. Det är ett gott resultat och de fungerar idag som bra björnhundar. För mig består hela året av träning inför jakten. De 2 viktigaste sakerna inför jakten tycker jag är hundträning och skytteträning. Jag försöker att aktivera mina hundar året om och hålla en bra grundkondition så att det inte blir för mycket just innan jakten. På vintern åker jag mycket skidor med hundarna. Åker jag ut och fiska tar jag även med dem så de får kuta efter skoter. På våren och sommaren blir mycket cykelträning, men nu även fyrhjuling, vilket är en stor fördel för mig som har så många hundar. När det blir för varmt ute åker jag ofta till en sjö och simmar med hundarna.
Detta har jag gjort ända sedan de var liten. Jag inbillar mig att detta har gjort att de inte släpper när de kommer till en å. I augusti kommer den roligaste träningsformen. Då får jag och hundarna åka ut i skogen och jaga grävling. Nu till skjutbanan och skytteträning. Ja. Riktigt roligt övningsskytte. Man ska övningsskjuta mycket och med de här banorna och de här målen blir det riktigt roligt. Ja, man har ju skjutit några björnar nu och ibland händer ju att de kom tätt in på en. Och träna det här skytte de anfallande björn, det är ju riktigt bra träning. Det är bra att skjuta björnpasset också, men det här blir ju mycket mer realistiskt. Det blir så naturtroget när man står här i skogen och gör hundskall, gör en hundtavla. De här top targets-målen som ser precis ut som en riktig björn. Det går som inte att jämföra med björnpasset. Jaha, vad säger du Anders? Får jag jaga en björn i höst? Ja, den ser ju riktigt bra ut. Det är godkänt. Godkänt. Ja, här det vart ju bra. Har jag en utanför. Men det var inte så jätte... Det tog ju i alla fall. Ja. Jag tycker att om man har möjlighet där det är en sån här bana någon gång ska man fara och prova det. För att det blir en helt annan grej att skjuta på när du har den här sidobjörn sen och komma attackerande björn. Det blir, måste röra upp på ett annat vis och det blir mer puls och ja, det är riktigt kul. Så har man möjlighet tycker jag man ska få att prova det. Man blir spänd. Den här dagen är jag ute med min pappa på hans jaktmark Hocksjön. Vi går med mina hundar i ett berg där man ofta ser björn och björnspillning. Vi har släppt mina hundar Norma och Bunjak på frisök. Jag ser på pejlen att de är i något spår. Efter cirka 40 minuter får jag höra att de står själv ståndskall. Pappa ställer sig på pass och jag börjar gå in mot ståndskallet. Thank you.
Eftersom jag inte har släppt på någon spår så vet jag inte vad hundarna står själv på. Jag ser att det är en björn, men jag hinner inte med att skjuta. Det går alldeles för fort. Björnen går undan cirka 300 meter, sen är det stopp igen. Bunjak! Duktig bunjak! Bra bunjak! Bra bunjak! Ta han då bunjak! Ja, ta han då bunjak! Duktig bunjak! Duktig bunjak! Duktig bunjak! Duktig! Akta! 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 Bunjak, akta! Efter att det gick lite dåligt i morse så fick vi en revansch. Ja. Med en liten björn som bara gick undan hela dagen och passkyttar som kollat fel håll. Och så gick det bättre. De stod väl och skällde här inne i ungefär 2 timmar innan jag började närma mig. Jag spårade först väldigt långt och sen stod man själv i 2 timmar innan jag var i närheten av det. Då var jag inne på kanske 20 meter, hörde jag att det var björn. Jag var osäker om det var björn eller älg först. Sen då... Norma! Då var jag inne på 20 meter och kom man och jagade en av hundarna. Så då fick jag ju se honom, men då hann jag inte skjuta. Då gick han undan i kanske 200 meter och så var det stopp igen. Då tog jag min. Då hade han lagt så här ut i det här blöt my. Då när jag började komma in, jag var väl inne på 10 meter ska jag tro. Då reste han på sig, då fick jag se han i en glugg. Och då siktade jag på honom. Tryckte av och då såg jag att han föll ihop. Så gick bra. Jag vet inte, det är väl någon...
nära 20. 130 kanske. Väldigt mörk. Ja, mörk och fin. Mörk i färg. Norma är full speed på. Mm. Norma. Duktiga vovar. Han är bra. Vi trodde 130-140 kilo, men nu tror han väg ner. Bengt-Åke, som är mycket ute på sin mark, har hittat mycket visten och spillning efter björn, och nu även spår. Han tar kontakt med mig och vi bestämmer oss för att göra ett försök. Jag släpper först min hund Bunjak. Han börjar spåra. Efter ett tag gör han en vinkel och vi hör att det far iväg älgar. Jag tar därför istället min hund Norma och släpper henne på spåret. Norma följer inte efter älgarna. Hon tar istället ett annat spår och snart hör jag att hon skäller ståndskall in i berget. Bengt-Åke väljer ett pass på andra sidan berget och jag går in mot ståndskallet. Ja, ungefär 380 meter kvar nu. Jag vet inte om det är älg eller björn. Det är björn. Det är bara Norma, min lilla tik, som står själv. Bunjak får iväg åt något annat håll. Vi får se. Ju närmare ståndskallet jag kommer, desto mer björnspillning hittar jag. Här får jag se björn där han ligger och tittar på mig, men det är alldeles för risigt så jag kan inte skjuta. Björnen reser sig upp och försvinner in i skogen igen. Björnen går rakt ner mot Bengt-Åkes pass och jag är säker på att han ska få skjuta björnen. Men jag ser på pejlen att björnen hela tiden går bredvid vägen. Efter ett tag ropar Bengt-Åke på mig och säger att björnen har vänt om och gått in i samma berg igen. Jag hade då redan hunnit gå ner mot vägen. Björnen, som hela tiden har gått sakta, har nu ökat farten. Det visar sig sen att Bunjak precis anslutit till Norma. Eftersom björnen nu är påskjuten och mina hundar står och skäller, inväntar jag Bengt-Åke. Vi släpper dit min ung hund och Bengt-Åke tar pass på vägen. Bra vovar! Bra! Duktiga vovar! Duktig! Ja, duktig Aston! Duktig!
tjej. Ja, duktig tjej. Jag vet inte kom. Jag vet inte kom. Det gick bra. Ja, han ligger. Tackar. Jajamän. Det gick bra, Bengt-Åke. Ja, lyckad jakt. Det må jag säga. Du hade hittat mycket björnskit ja. I berget. Och det var han. Perfekt. Jag släppte först bunjak som normalt brukar spåra bäst av hundarna mina. Men han gjorde en tvärvinkling och for iväg. Så jag släppte Norma också. Där bunjak hade vinklat så for Norma åt ett annat håll. Och Norma kom. Och där tog hon upp och det var ståndskall. Så Bengt-Åke passade på ena sidan berget och jag var på skulle smyga in på ståndskallet. Och jag var in och såg björn där han låg. Men det var så himla risigt så jag trodde sig inte skjuta. Och då gjorde han en lov ner mot dig, Bengt-Åke. Han var 200 meter ifrån det, va? Ja, ungefär. Men han ville inte ut på vägen där du stod. Nej, han ville inte. Han gick längs med vägen en stund. Ja. Istället så tog han upp in i berget igen där han har varit hela dagen. Och ner på... Och då hade jag bara gått mot bilen för jag trodde han skulle komma upp till dig. Men då ser jag att det vänd och kom ner emot därifrån jag hade utgått ifrån. Så då fick jag läge på han här på vägen. Och det visade sig att bunjak hade anslutit också utan att jag visste om det. Igen. Och efter jag hade skjutit på han så passade jag på... Jag såg att det tog bra, men jag passade på att släppa Aston, min ungplott, på han. Så han fick skälla lite grann. Men när jag kom fram var han redan död, så det hade nog tagit ganska bra. Vad tippar du för vikt? Det är en hona, en ganska stor hona. Jag kan ju svårt bedöma vikten. Vad säger du som är van? Ja, nu väger den över 120 kilo. Ja. 140-150 kanske. Ja, det är en präktig björn. Det må jag säga. Förra året så låg jag underkant varje gång. Så kanske jag ligger överkant. Nu är det 100 plus, säg. Det var väldigt kul för Norma. Hon brukar alltid bli släppt som tvåa när bunjak har börjat spåra redan. Så det var roligt att se att hon tog upp björn själv och att hon ståndade själv också så pass länge. Hon har hållit på här hela dagen. Så det var kul att se. Ja, det var jättekul. Grattis. De ser trött ut, tunnarna. Ja. Norma, kom. Ja, men man jobbar länge. Och... Ja, kom Norma. Ja, nu har vi bara det praktiska kvar. Jajamän. Få hem man. Vad tippar du för vikt, Bengt-Åke? 138, sa jag. 112. I november. Det är bra skorna. Ja, hörru du. Jag tror jag far härifrån. 108. Det är... 185 levande. Vad stor hona. Det är största hon jag har skjutit. Men har du vägt dem levande vid skjut? Ja. Så här. Ja, men man har ju plötsat. Ja. Man har ju inte fått fram exakt. Nej. Men det här är ju exakt. 185 kilo. Det är stor hona. Ja, det är det. Visst var narkofil? Ja, jävligt fin. Riktigt fint. Skjut. Det är jag det. Robby. Va? Det är jag. Jag får bara lyfta på mässan då. Ja, tack så bra. Vad säger du? Har du kollat efter björn sen 57? Sen 57 har jag kollat efter björn på de här skogarna och fan inte fått sett en björn. Nu sen man snart ska dö, då får man se en döen i alla fall. Nej, gott jag och jag har ju jagat på det här. Och på den tiden jag var sen jag varit pensionär när jag åkte. Skogsbilväga kväll och morgon och tänkte jag ska få se en björnjävel. Ja. Han får se dem, han hinner inte gå ifrån stugan så får han se dem. Ja. Det är skillnad. Ja.
Varje höst åker jag upp till Fredrik Myhr och hans företag Exclusive Adventure. Fredrik säljer exklusiva jakter till gäster. Denna gång är vi uppe i Håkren i Jämtland. Och så går det upp en liten bit längs stigen. Och så går det liksom på... Robben kommer gå där. Du får gå mitt i den. Fredrik, jag ska gå upp och gå ner så här. Men det kanske är en kanske fanna. Ja, det är det. Det är lite brudd i skogen. Men vi börjar dagen med att banda med mina hundar. Här markerar hundarna spår. Eftersom vi inte hittar några älgspår så släpper jag mina hundar. Det är länge stånd och gångstånd in i en plantering. Här reser sig björnen upp på bakbenen och tittar på mig. Ja, det gick bra det där. Han har gått mycket ut i så här planteringar och nere i bäckar. Och så kom han här till storskogskanten och då fick jag syn på han. Då reste han på bakbenen och han fick syn på mig, så sköt jag rätt framifrån under i bröstet. Vad roligt. Här mår ni gott. Efter en dag i björnskogen. Jo, du sitter med en meter i benen. Oavsett resultatet i skogen så är det härligt att få äta god mat och umgås på kvällarna. Här är vi i en stuga som kallar Bear Lodge i Jämtland. Jonas, som är våran kock, har hittills aldrig gjort oss besviken.
Den här dagen ringde min jaktkompis Monke mig. De hade skjutit på en björn på älgjakten. Men björnen gick undan, så jag åkte dit med mina hundar. När jag kommer fram möter Monke upp mig. Han förklarar vad som har hänt. Vi tar mina hundar och går mot skottplatsen. Ganska snabbt hittar jag blod i spåret, så jag släpper mina hundar. Björnen har tagit skydd under en gran. Duktiga vovvar! Duktiga vovvar! Duktiga vovvar! Ja, duktig! Duktiga vovvar! En hane kanske 60 kilo. Duktig Pia. Ja, Norma. Ja, duktig Norma. Ja, jag har varit inringd till ett jaktlag här. På eftersök. Och det gick bra. Han var inte långt bort. Ett par hundra meter. Så jag gick fram och avslutade. Eller hur, Robin? Gratulerar till Björn, Kurt. Tack, tack. Kan du berätta lite om händelseförloppet? Nej, jag är dålig på att berätta. Ljug då! Hade du suttit på pass länge? Ja, jag hade suttit sedan klockan sex. Sex? Jag vet inte hur mycket det var. Klockan nio, ungefär. Ja. Och då kom han smygandes. Han kommer ljudlöst. Ja. Han på mitt på vägen. Och när jag kornade in i de märkningarna så kastade han precis det jag tryckte.
Men då kurrar han. Ja, han är rullig så här efter vägen och rålar. Ja, hör den. Men då har du väntat länge på. Ja, jag har ju väntat 60 år. Då har, 60 år. 60 år. Och nu kom han. Här kom han. En liten hanbjörn. Ja, jag såg det. Jag tyckte huvudet ser bra stort ut fast han är liten, va? Ja. Visst har han? Ja. Jag har alltid stört han. Har ni skjutit? Jag har alltid kramat här och jobbat. Har ni skjutit någon älg till morgon då? Tjena. Tjena. Nej, det är hopplöst. Idag har det... Jag har gått om den. Nu blir det en fäll på väggen, Kurt, eller ska du stoppa upp en hel? Nej, fan. Det är ju så litet gud, ingenstans att ha. Här blir en fäll. Ett lyckat eftersök där allt gick som det skulle. Och en stor eloge till Monke som har älghundar hemma i hundgården men vill inte chansa och ta dem före. Den här dagen är jag och pappa ute med mina hundar. Jag har släppt dem och de går länge ner i ett myrdrag och skäller. Vi går in i motståndskallet men det går lös. För att ha följt gångståndet så kommer jag till slut fram på en väg. Björnen går jämsides mig mot vägen. Några 100 meter innan vägen så vinklar den och går längs vägen. Jag smyger efter. Här gör jag ett stort misstag. En av hundarna kommer upp på vägen och jag tyckte så långt ut så jag tar ner bassan och ska vrida förstoringen. När jag tar upp bassan igen så är björnen mitt i vägen. Han hinner gå ner i diket innan jag skjuter. Björnen har gått in på grannmarken där det också är björnjägare så jag tar kontakt med dem och vi träffs. Björnen är nu på skjuten. Bunjak är trött och slut och har hamnat lite på efterkälken. Jag tar av honom kameravästen för att han ska orka mer. Urban som har god kännedom på marken hjälper oss. Han sätter ut oss på nya pass runt det berg där björnen har gått in. Thank you.
duktiga vovar! Jag tar honom, vovar! Ta honom, vovar! Jag tar honom! Duktiga vovar! Ta han då! Ja men duktiga bubb! Duktiga vovar! Duktiga vovar! Duktiga vovar! Duktig bunja! Duktig bunja! Ja! Duktig bunja! Bra bunja! Bra bunja! Bra bunja! Jaha, det här gick ju bra då! Eller? Ja. Du behöver inte göra så mycket. Nej, men ni har ju hjälpt till lite grann i alla fall. Det gick ju bra. Ja, men du ska ha bra hundar så är det så. Vad är det där då? Va? Vad är det där då? Är det en hane, hona eller? Ja, och vikt? Vikt, ja. 110. Ja. Började på hockeyn i morse. De släppte hundarna där och de fick upp. Gick in på hällåsen, där var det sakta gångstånd och stånd om vartannat. Så var väl ganska nära, men då drog det iväg in på Stormyråsen här. Då tog vi kontakt med det jaktlaget och fick lite hjälp av dem. Så det gick ju bra. Jag hade han på vägen först tidigare, men då bommade jag, tror jag. Ja, ja. Så fick jag hjälp av Urban här. Han visste vart passen och sånt där var, så då... Det gick det bra, då fick jag den på vägen här och det gick det bättre. Tusen tack för hjälpen. Det är bara roligt att vara med. Ett jaktlag har hittat björnskit på en väg och även spår i myren bredvid vägen. Jag åker dit med mina hundar. Bunjak har varit borta i ungefär en halvtimme. Han är 7 kilometer bort. Jag har inte hört någonting att han skällt eller någonting. Det blåste lite grann. Vi får se. Vad sa du? Okej, där borta från den där traktorvägen. Ja. Nu får jag höra att han var och snurrade runt i en plantering. Länge nu, Bunjak. Nu får jag höra på radion att han går ju själv där borta. Men jag hör han inte härifrån. Jag släppte Norma nu också när de sa att Bunjak stod och skällde.
Får se om hon har bunnjaktspår. Så bara jag går dit. Björnen går länge runt in i samma plantering och gör små bukter. Till slut sätter jag mig ner på spåret och bara väntar. Ibland blir det lite för mycket teknik. Här har jag zoomat in björnen som har hundarna framför sig. Men glömmer att trycka på räknappen.
En väldigt rolig och spännande jaktdag. Alla passare har fått höra hundarna och även haft gångståndet nära sig. Kom upp en björn här på vägen. Så nu är det bara att leta vart han har tagit vägen. Nu fick de ju tag i någonting här i alla fall. Börja väcka och sen börjar de driva. Vi får se vad det blir av det. Ja, det har gått undan hela tiden nu och nu har jag pratat med pappa som stod på pass. Och han fick björn i pass men på långt håll. En liten björn hade kommit över vägen. Han skjuter på han. Så jag ska ta mig dit. Får vi se vad det blir för någonting. Hundarna går fortfarande framåt. På pejlen. Jag kommer fram på pappas pass, vi tittar där björnen far över vägen, men hittar ingen blod. Eftersom den är påskjuten släpper jag på Norma som är mer rutinerad hund. Sen kontaktar vi polisen och grannjaktlaget. Jag pratar med grannjaktlagets jaktledare. Han ger tillstånd att fortsätta på deras mark. Björnen följer hela tiden en å. Vi väljer att ställa oss på pass vid ån. Pappa som redan skjuter på björnen får stå närmast ån. Jag går några hundra meter bort. Ja, det var bara tur att han kom på mig. Ja, jag såg den här. Vänta! Akta hundarna! Jag har gått skjutet på. Han gick ju hela tiden så där, så jag tänkte han kom runt kurvan, där kommer han att komma. Jag hörde den ju backa. Duktig Norma! Duktig tjej! Duktig! Nu har du gjort det bra, ja. Duktig! Duktig tjej! Ja, duktig tjej! Vad nära han kom. Duktig Fia! Ja, duktig. Titt Fia nu. Passa som en syk. Duktig tjej! Duktig Aston. Duktig Aston.
Ja, det gick bra. Fia, tyst. Han kommer på ditt pass först, men det var lite långt håll. Ja, det var 300 meter. Nej, inte 300 meter. 200. Ja, men det gick bra ändå när vi släppte på Norma. Ja, det gick bra. Efter du hade skjutit på hon. Vad duktigt av Norma. Hon letade åt hon igen. Och sen gick det bra. Grattis! Ja, det var. Vad nära han skulle komma på dig igen. Men det, han vinklade tvärt i mig. Ja, det är omöjligt. Så idag stod pappa på pass och jag släppte hundarna. Och mycket riktigt så kom han på samma ställe som han har varit tidigare. Och jag hade plottarna på Aston och Fia. De låg lite långt bak. Det kanske var därför du var inte riktigt beredd när han kom ut på passet heller. Jag sköt ett skott på han där. Så släppte jag på Norma också efter du hade skjutit på den. Då tog hon en kapp och kom ihop med plottarna då. Så fick vi tillstånd här av Rensjöns jaktlag och gå in och försöka avsluta det här. Och det gick ju bra. Vi stod vid en bäck här som rinn bredvid här där vi och passade på varsin sida bäcken. Och då kom han först emot pappa då, men så vinklade han tvärt och kom rätt så nära mig på vägen. Så det var kul. Det är svårt att se när de kom i det här bäckritet. Ja, såg han inte alls. Ja, när jag såg bara gräset rördes. Hörde han i bäcken. Ja, han var nog på väg över bäcken, men så vinklade han igen. Ja. Hörde du hur det plaskade? Ja. Duktig Norma. Norma har varit sjuk, så hon har fått vila några dagar. Jag vet inte hur det är med tassen nu, men det är snart slut på björnjakten, så då får hon vila upp sig. I alla fall här i Västernorrland. Men de var ju nära hundarna. Ja. Det är roligt att höra brottarna när de kommer. Ja. Norma skäller ju bara något skall ibland, men brottarna, de är... Det är roligt att höra när de kommer. Här Aston, kom! Åh, oh, i regel är ju de mörkare. Jävlar vad tjusig björn han sköt, vad hette han, Lars Boström. Alltså, där på 200? Ja, han var kolsvart lite. Ja. Det var bara, ja, på ryggen blir de ju aldrig det, utan det är lite gråare. Ja. Han var för jävligt svart. Lars, oh, vem är det? Är det? Jag var i Tängsta. Jaha. Monke ringer mig. De har skjutit en älg dagen innan. Björnen har varit på älgmagen under natten. Jag åker dit med mina hundar och börjar spåra. Hundarna markerar direkt spår. Vi släpper först min kompis hund, sen släpper vi Bunjak. Det dröjer inte länge förrän det blir ståndskall.
Jag stöter ståndskallet som går lös. Efter att björnen gjort en stor bukt vänder det och kommer tillbaka. Det går sakta längs vägen och jag går efter. Monke får nu möjlighet att smyga in på ståndet. Jag tar pass på vägen. Efter en längre ansmygning så stöter han till slut björnen och jag får den i pass. Duktig bunjack! Duktiga hundar! Här kanske många tycker att jag skulle kunna skjuta tidigare. Men jag vet att mina hundar är där bakom och jag ser dem inte. Jag släpper därför björnen nära mig innan jag skjuter. Ibland när man är ute vinner även björnen. Och så måste det få vara, annars får det inte roligt. Jag har ändå valt att ta med denna scen för det var en stor och fin björn. Här är jag enbart ute efter att koppla mina hundar eftersom de har gått in på fel mark. Bössan fick jag ändå ta med mig för säkerhets skull. Det är alltid roligt att få se såna här stora björnar.
Hur många björnar jag än ser så blir jag lika fascinerad varenda gång jag får se en. Sonja. Ja, vi har haft en bra jakt på en ganska stor björn, men han for in på fel mark och vi kunde helt enkelt inte fortsätta. Men jag fick tillstånd att gå in och filma och ta fast hundarna. Så han kom genom öppningen här där vi stod. Hundarna vill fortsätta, men det så är det ibland, det är bara att avbryta. Hundarna har skött sig bra i alla fall. Duktiga hoppa, ja duktiga. Träffar du någon? Nej, det gjorde jag inte. Vi går fram och markerar. Nej, det behöver vi inte filma. Tog du lapparna? Ja. Var det så jävla lågt? Jag vet inte, men Fredrik har nog inte gjort några gräsfärgade markeringslappar.